Ja, nej, roligt till sida måste jag säga. Jag kan säga att det är första gången som vi någon gång har farit i spelning med en båt. Och det var ganska intressant. Synd att det inte var någon tax-fri. Var det snål på några lakrisspipor. Men det är så det. Mycket folk, vi måste ju vara 100 här misstänker jag nästan. Men att här sidan och jag med samma att, och här alltså är jättefint att man spelar i Österbotten. Så att ena skillnad var man är om man är i södraste söder eller i norraste norr. Så är man alltid släkt med publiken. Och hej, no nice. Tryggt i spel för släktig. Hej, hej. Ja. Vi som är Kai. Jag är K som är Kevin. Och som är Axel. Och J, hej, jag. Jakob, hej, hej, jag. Gör det här lite speciellt. Det här var ett tält. Vi har nyligen kommit ur militären. Vi var alltid så det är mycket folk fast det är 3 gånger mindre tält. Brukar det vara så. Och det här, vi var ju att försvara fosterlandet kan man ju säga. Eller vi var ju i Dragsvik och hör ju till marinen. Så egentligen var vi väl att försvara fostervattnet kan man säga. Bara hur man säger det. Ja, hur man svänger det. Jo. Vi har annat om oss. Man kan säga vi är från Vörå, om ni tittar här. Det här. Eller ska man vara riktigt noga så är jag från Vörå. Kevin är från Orvas och Jakob är från Maxmo. Alltså är som var och en från de här 3 delarna som slådes ihop till en kommun. Men hur många vet att Kai bildades 8 år före kommunsammanslagningen. Så var en bra förebild och så det är. Och den tänkte faktiskt döpa kommunen till Kailand. Faktiskt sant. Men att då ringde Thailand och sa att det var för likt. Så jag var tittna över. Nej, man förstår ju det. Skulle jag kunna vara som missförstånd i flygtrafiken till exempel. Tänk svenska charterturister ska till Khao Lak i Thailand och hamnar i Palyak i Kailand. Skuttarna och vidare. Ja, ja. Sånt. Och jag tror vi ska köra igång vår första låt för kvällen. Den här låten så handlar om hur det var man i Österbotten. Heter Karalotin. Det finns man fördelar med till vackar. Gå på stranden med överkroppen bar. Mascaran rinner hit direkt, man tar ett dopp. Och body lotion hör i tein i karans kropp. Det hör i tein på en karakropp. Det ska vara kärvin, bast och öl men inte navin. Ta på det arbetshalar, inte är du fin. En riktig kar måste grämmis 4 dik om dagen. Och om du skadade slutligt, då är väl barn. Karalotin, en hyllning till dem. Karalotin som en känglåt fast tvärtom. Fast det är en karalåt, segärigt för tjas. Och kängar för att var det korvkalas. Man ska lockt följs i svejt och ha oljuga händer. Men jag minns inte nå jag sist har bosta mina tänder. Och om man hör Lasse Stefans, då måste man strax vrid upp traktorstereon till max. De sista julåren kommer hej tillbaks. Och här största testet för att se om du är kar är att du star och killar i en episoar. Tista och vänt i den långa vässa kön. Här passar nog inte riktigt alls för vårt manliga kön. Karalotin, en hyllning till dem. Karalotin som en känglåt fast tvärtom. Fast det är en karalåt, säg är ett fischas. Vårt känga för att ha varit korvkalas. Vi har full förståelse om när skubbe gråt. När ni hör vår vackra karla. Låt.
Vad kul. Ni hör oss. Det är bra. Det här ni förstår vad vi säger då. Allt. Det är bra. Nej, måste ta en kaffe eller någonting. Det här jag tänkte bara jag ska klargöra det att folk frågar alltid av oss att varför sjunger ni inte på hög svenska så att alla kan förstå. Men det är helt enkelt så att vi tycker att Karalotin är ett mycket bättre namn än Karlsången. Så att man får det vara dum. Så är det. Annars så spelar vi faktiskt Karalotin på Kvinnoförbundets årsmöte för inte så länge sedan. Och den var ju lite så det att varför har ni en kvinnolåt? Så vi hade faktiskt specialskriva en refräng åt den. Han gick typ, ska vi dra? Kvinnolåtin, en hyllning till dem. Kvinnolåtin som min karalåt fast tvärtom. Fast ge en kvinnolåt vet jag inte ens hur det är att få sin första häst. Vad vi? Kvinnor tycker om hästar. Så är det. Ja, det var en riktigt trevlig spelning här faktiskt. Det här alltså är kul till vad jag är. Det är jättebussigt ställ. Och är faktiskt, vi har ju aldrig varit i Larsmo förr att spela. Så det är första gången då. Första gången på en Holma, första gången i Larsmo. Ser bra ut. Men är som även längst norrut vi har varit. Ja, det var som då jag sa vart vi skulle så var mamma att men du måste skicka vykort då. Så sa hon att jag skulle gå och skåda med fina samer som särgerna renskaven och natt kommer. Jag tror det heter Taili lite. Men vi har någon som spelar vägning som i hela Österbotten, järifrån och ja, långt ner i söder. Ni vet ju det, där är exotiska växter och man förstår vad man säger. Alltså växthus i Närpes. En gång spelade vi så att tomater som hängde här och sånt. Bara att ta mellanmål. Litet snack. Ja, nej, men det här faktiskt längst ut vad vi hade varit som norrrekord. Senast norrrekordet vi hade så var jag faktiskt i Kronoby. Och du har spelat i Kronoby så körde vi förbi en i campingen. Och jag är så förvånad att den har fått såld har jag ännu. Alltså den har ju skyltat hur länge som helst med ännu. Säljes camping. Vet inte då. Ja, sådant. Några vet vad jag var. Kände jag. Ja. Det är fint. Och ja, med dessa ord vi fortsätter. Släktkalas igen är ju ganska trevligt, men man måste alltid diskutera fast man inte är intresserad. Ta då är på släktkalaset fan och alltid i extas. Hon har skrubbat golv och fönster är ju alltid samma mönster. Karan talar om teknik och faffa om ett gammeldik som han grävt på 59, men han är fortfarande lika igen. Släckkalas igen, oj vad roligt att ni kom. Släckkalas igen, ja vi tänkte nästan vänd om. Töjtna en har nånting till sig, bara pinsam tystnad. Men hej är ingenting för er, släckkalas igen. Kusiner har jag allt för många, jag försöker räcka dem en gång. Det var svårare än jag trodde, för jag vet inte vad hälften bod. Kom nästan till 31, men två år den sova så klein. Och en kunna inte ens gå, så babyn räkna inte jag nå. Skilsmässor och nya barn, jag slipper ingen släkt ifrån. Liselott var nya kar, en oljeshejk vid namn jag far. Släcka las igen, gett bulla tills Dove var ill. Släcka las igen, du liknar papp då han var lill. Töjtna en annan ting till sig, var det pinsamt tystnad. Men hej är ingenting för dig, släcka las igen.
moster haldar på med zumba. Hon blir alltid så fördumba. Hon får aldrig stegen rätt. Tom skakar flesh i sätt. Släktens egen skåpsupar dricker konjak tills han stupar. Och allt rådsvän var homofob tills han kom ut ur sin garderob. Garderob! Släck kalas igen, varför träffas vi så sällan? Släck kalas igen, ej en likör karamellan. Straight night, all night, inte säg var det pinsamt tystnad. Men kaffe är färdigt, kom och drick. Hej är ingenting för dig, släck kalas igen. Ja, hej är ingenting för dig, släck kalas igen. Tusen tack. Ja, en ganska härlig låt är det någon. Man var ju glad då fast man är lite bittat och man var lite det där inspirationen till han kom back. Och alltså vi har faktiskt sett ganska mycket arbete på till få ihop han det. Vi la in några extra födelsedagar och så går det innan då. Och Jakobs kinder kanske är som mest har fått stryk. Alltså han jag var så många mummor och draj i den. Så den är som gummi. Vi sparar till en botox-operation. Jag ska lyfta den lite så det. Så ni får gärna lägga en slant i någon hatt jag ser alltså. Nej men släckkalas tycker jag är roliga tillställningar. För man ser alltid så det vad som ändrar med folk mellan gångorna. Och nu som på senaste tiden då vi har haft några släkting så har man som riktigt tydligt märkt att all barn så sitter alltså den sitter och blippar på sina smartphones och spelar nå. Hela tiden. Och så då jag var liten så var vi ju ut hela gänget och sprang i skogen och lekt och härja. Och så min första telefon, det var någon som gick najan i klassen. Jag har med, jag ska visa, vänt. Det är min första Nokia. Och han har tog jag knappan på baksidan. Hallå? Så, ja. Det här är ju riktig kvalitetstelefon här. Han stöjt och stänksäker. Ingen skit. Lite på tåen kanske. Men... Nej men vill man spela Angry Birds med den här så tar jag titta ett fast grepp på kastan på en gråsbarn. Färdig fråga. Ja, faktiskt mamma minus det där. Hon frågade att hon skulle till villan att nu ska jag få tillbaka det hur blir min. Men jag sa han är på turné i Larsmo så att så det kan det gå för en stövare. Ja. Det är ju förra gången inte handsfree. Man hade den på foten först. Så. Det är dåligt. Där kommer. Ska inte skratta åt det. Skäms. Kevin ska skäms mest. Inna lite. Nej men är väl dags för vår senaste singel. Kevin. Yes, jag är singel. Så att... Lämna en lapp. Eller nå. Men, är faktiskt dags för vår senaste låt. Och det här... den här låten så skrev vi... Man skulle kunna säga att den här låten är som en poplåt på talko. Att det är som jordnära men att det inte är lite så det svänger lite. Och han heter Hey Mani Chic. Paviljongens tak. Skodamerna i salen vill jag skaka på sin bak. Höftryn rön i smidigt liksom nyeskort till servo. Att säga att hipsan ljuger är skovan att vara ett herbo. UF ordnar disco och ikväll där är fullt hus. Strobo lights in vården med till vardags arbetsljus. Pengar skyltar pojkar med men brudan den får nog. Den kommer hem med oss för vi har 20 hektar skog. Att den inte förstår att man inte får bruna med till skryt om märkes jeans och BMW. Det enda som funkar om man vill
kik. Hej man är i kik. Det spelas dunka dunka och rivig rock'n'roll. Som tog fan mova på dansen fast i version 2.0. UF de har slutat handla svindyr sprit från Alko. För redan efter görs brännvinet kostnadsfritt på Talko. I paviljongens bar så säljs det fjolårs tripp och kex. Från övranvåningen så hörs ett tydligt ljud av skratt. Säg inte du är packa kart och anses du som lame. Men berätta du om fusidet går in du ej smett heim. Att du visst förstår att man i två brudar vet. Du skryt om märkes jeans och BMW. Det enda som funkar om man vill få hej min flick är att man har rystår och hej man i tjoj. Precis så det är gill. Man ska vara bonde eller skogsägare om du har det i det, men du vet ditt van. Bli en man så fort du kan. Om du känner du är i en svartkota franellkjorton och bomba jackorna så det. Du hamnar högst på toppen och skaffar brudan i Österbotten. Men du kanske är ace-man och funderar på nav. Ska man va på eller spel svår fånga. Men ge itna skillna bara du har. Duktigt med brystår och naga hektar. Och ge precis så det är genast alla vanen eller skogsägare. För om du har en liten men du vet ditt vann. Tack, tack. Tusen tack ska ni ha. Ja, det var vår senaste låt. Ni kanske hörde hur mycket vi poängterar hur viktigt det är för manlighet inte ha brysthår. Samtidigt ni kanske undrar varför vi har så de höga kragar. Det är för att det döljer i matton, brukar vi säga så. Vi diskuterar polot och vi ska trycka först. Jag fick räcks och det. Ja, vi ska ta en paus. Och det här, ungefär 20 minuter ska vi ta. Och sedan är vi tillbaks igen. Hallå! Ni är kvar ännu. Det är bra här. Ja, ses ner något här långt. Jaha, det här vi har ju... Nya paito på oss, som ni ser. Det här är våra Chikaita paitor. Och med de här tröjorna så vill vi symbolisera bananens mognadsprocess. Så att... Frågor på detta? Nej, vi det här... Det är tur idag för vi ser ju dummast ut i salen. Sällan här. Tack för det. Känns fint. Det är nice. Ja, vilken fin sommarkväll vi har tillsammans måste jag säga. Vi såg ju att det var ganska dåligt väder igår så därför känns det ju extra bra idag att sol i Kina. Och det här tog vi var på väg hit, satt i båt i en tåg eller långt så vart vi så tagna av stunden så jag antände vår lyriska ådra. Betyder att det kommer att komma en dikt gärna. Och det här kommer bli uppläst av Jakob, filantrofen, människokännaren och djuren. Så jag vill att vi samlar oss och lyssnar till Jakob. Varsågod. Jag läser kapitel 2, Köpmanholmen av Kai. Då vi kom fram till hamnen hade vi hoppats på en bro. Men det fanns inte nej tog han så Axel fick ro. Och nej hade stol i årorna och i dem det asin. Så Axel fick helt enkelt paddel med basin. Dem la oss i tälti och sa jä ska ni prat. Nu vet jag hur det känns det var en växthustomat. Och på grund av min ljusa röst tror ni nog endera att jag gått på sångkurs eller varit kastrerad. Men du skriver. Men vi tackar publiken
för att ni kom hit ikväll och Köpmanholmen för att det är ett så bussigt ställe. Tack. Vad hade du på, du hade ju några fint tre på baksidan och papper, ja. Ja, det var det här. Jag har en bild på Frassi. Hon heter Majsan. Det vet jag. Nå, ja. Ja, så det är som man har i väskorna, ni vet. Ja. När man börjar ett papper så tar man Frassbilder. Har aldrig hänt förr, men att... Jag tror vi ska dra igång med en till låt här, så det är sakta men säkert. Och... det är ju, om ni har märkt det, så står det på någon sorts danslava eller något. Mm. Och då måste vi ta tillfället i akt och spela en äkta dansbandslåt. Ja, just det är i Österbotten, så det är så dikt och dansband hör alltid hem på en riktigt lyckad tillställning. Så ja, till nästa ska vi köra en dansbandslåt nu. Men att det är ju viktigt att man kommer i rätt stämning till en tokano. Så det här, vi ska lite Axel fix här. Tack. Det här... ni kan glömma att vi har spelat någonting här för. Där ni bara tänker er till er ungdoms vår i en paviljong som luktar lite mögel. Vad som helst bara. Och så är vi ett dansband. Det blir som Kajs med Zeta. Givet. Och ja, då jag knäpper fingrarna så att då är vi ett dansband. 3, 2. Hejsan och hjärtligt välkomna till Köpmanholmen. Jag vet att det nybildade dansbandet Kajs med Zeta. Jajamensan, många glada ansikten här som kan svänga sina lurviga. Ja, vissa lurvigare än andra där. Jajamän. Nåväl, ska vi dansa i barfota dansen med Mumin. En foxtrott som heter Vägg i Vägg. Kärlek, Köpmanholmen. Jag tog och flyttade med familjen en liten bit utanför stan till ett ganska gammalt radhus, men hyran den var bra. Jag träffade min granne, det var en man på 50 år, och han verkar ganska trevlig, men vad jag inte visste då. Vägg i vägg med fanan i ett snilt ögon, han är ett skavsår i mitt liv. Han gör mitt liv till skit, han är en parasit. Och vad jag hatar denna man. Vägg i vägg med fanan, jag blir aldrig van, för han är ett kliande eksem. Han är livets pest, han är sommars bäst. Vägg i vägg med fanan. Han stiger upp vid 4, går ut och tar min post. Sen knackar han på dörren och bjuder in sig på frukost. Han ringer mitt i natten och frågar vad jag gör. Och han säger att han fått feber. Jag hoppas att han dör. Vägg i vägg med fan, han är en snyltare gal. Han är ett skavsår i mitt liv. Han är livets pest, han är sommars bäst. Vägg i vägg med fan. Shivariari, upp shivariari, upp. Shivari yare, up, shivari yare, up, shivari yare, up, shivari yare. Och mitt liv skulle vara helt underbart om det inte vore för grannen. Vägg i vägg med fanen i en snusare gång. Jag har en skapsår i mitt liv. Han gör mitt liv till skit, han är en parasit. Och vad jag hatar denna man. Vägg i vägg med fan, jag blir aldrig van, men han är
är ful! Tydligen är det man ska hålla på med. Svänger i salongen. Ja. Etta på Svensktoppen för 24 veckan. Dansant och glatt. Ja. Andelåten finns faktiskt på vår senaste skivo som vi släppte i förra sommars. Vi kommer till sälja en jabakett om när vi vill köpa. Och det här skivon heter Professionella pjäsalappar. Alltså är helt enkelt TV, för att när en har en tillställning och så vill den inte kämma ut sig själv, så ringer den åt oss och så ger vi åt den. Att det är nog, ja, så vi jobbar helt enkelt. Och det här, men det är ju skivon såg nog inte så det jättebra, gick lite ganska mycket back. Så nog kallar vi oss professionella pjäsalapparna mer, utan nu är vi finansiella fattaloppar. Så är vanlig samma hatt in till det. Mm. Det är tragiskt, riktigt tragiskt. Nej. Ja, men det är roligt vad jag är. Det var mycket folk, kan vi konstatera. Och vi ska ta en låt till er, så börjar vi tacka för oss. Och tusen tack att ni har kommit där ut. Det kanske var någon över där, jag vet inte, som var och sökt sig inåt land i förra helgen. Det var ju ett sånt ganska stort evenemang i sig när jag åker. Det är någon som där hjärtan möts och liv förändras. Det här är en låt om sådana möten. En gammal ungkar ifrån byn satt hem med man. Ejs, men fastän han var 37, mamma la på en fin kostym innan hon borsta bort allt damm. Hur då pojk, då ska du skaffa en fru. Så han ses på bussin och fick blont hon var med. Han ses längst bak där ingen annan satt. Då kom nervositet in på en närmaste. På en skylt så stod ett tango mark i natt. Sitt hon i tango och ta sig var finnar överallt. Och dem sjung tango och ta sig igen. Dem dansa och var gärd in på ett mycket våldsamt sätt. Han tyckte var förfärligt så han gråt i en liten skvätt. Ja, det var en jättetung dag för vår kära Bo Harald. Vad han hette. Han tänkte att ta vad jag säger när jag kunde. Och så måste han i alla fall bjuda upp en flicka. Och så, ja, så gick det. Så det. Ja, Bo Harald han skärp till sig, bestämt sig för till dans. Men han ångrar sig och ställ sig i ett hön. Oj, herregud, han känt sig vilsen. Han hade ju inte en chans till uppfylla mammos desperata bön. Han tyckte han hade ett charm i den här och så får han hem. Ja, då fick det vara bra. Men ta tårna innan i armen och dra innan igen. Det var en fejtad finsk och hon sa hallå att gå tansia, sa kolloman satana. Och det var tango tansia. Hon råan langs ett golv i. Och han flyg hit och dit. Oj, usch och lukta olvi. Ja, usch och lukta sprit. Dansa utan ordning, dem dansa tango läng. Och i morgonsolen gick han hem åt. Men så han vakna upp på morgonen var den två ut i hans säng. Morgon med hon ritt var koksa åt. Sitt hon i tango och ta som pratar fin.
finns, kan du na svensk och eva tango ta sige. Voi mikä hieno poika, hon var helt i extas. Då grå hon och så krymin, och eva tango tas. Tango tas, och kolloban frågar jag, och eva tango ta sige. Då finnande på dansin, så är det kalas. Då drager den fram pokon och sjunger tango tas. Ja, då drar den fram knivan och sjunger tango tas. Hur kom det sig att ni började spela tillsammans och sjunga tillsammans och bilda gruppen Kai? Ja, vi gick ju i samma klass i högstadie och gymnasie. Och så började vi skoja med varandra och märkte att vi hade ganska samma humor. Så att till sist så blev det bara så att vi ville få utlopp för vår kreativitet. Och så startade vi bandet och började spela och skriva låtar. Hur skriver ni nya låtar? Ja, en gemensam process och sker under en längre tid. Det börjar som en idé och så lite melodi. Ja, det är svårt i sig. Det är alltid idén som ska komma först också. Och här kan, är alltid någon av oss, så kan man göra någonting med tango till exempel. Och så hittar någon annan på typ, så här ska jag kunna låta. Och så börjar vi bara där och så till sist så blir det en färdig produkt. Redan sitter ut på marknaden. Säljas. Krängas till ungdomarna. Ja. Ja, jag tycker jag är imponerad av er eller variationen i det här er musik. Allt från dansbandsmusik till tango till, ja, till vad som helst, rock'n'roll eller vad vi hörde till sist. Vad har ni för musikutbildning? Vår musikaliska utbildning så brukar vi kalla för heimskola. Ja, det är nog faktiskt, vi har nog lärt oss ganska långt på egen hand, just det, tar inspiration och att man får för att spela med andra och så det. Axel har ju lite utbildning så det, men att... Ja, jag är väl kanske enda som har överhuvudtaget studerat någon musik, eller Jakob har lite gitarr kanske, men jag har slutat med... Varför dålig? Nej, men jag spelar fiol från jag var liten, men sedan så plockade jag upp basen i och med egentligen att vi börjar med det här, så... Vi har lärt oss vart efter. Och här ser man på låtan att första är väldigt primitiv och så har den blivit som bättre. Åtminstone tycker vi själv. Ja. Och ni sjunger på dialekten nu. Heimani Chic till exempel var ju en av det här. Ja. Vilken låt har gått bäst? Som det beror på vad man menar med har gått bäst. Alltså som mest visningar på internet så har ju Tango Tas till exempel... Jag tycker jag fortfarande är en av roligaste att spela egentligen så här. Heimani Chic har ju det här året nu, fick ju ett uppsving här nu. Fick ju en jättebra start han alltså, han var ju, han hade ju andra förutsättningar då. Som tango var vi ju ändå, har ju växt sedan här. Så han gick nog bra, men att annars om man ser vilka som går live så är det ju helt, kan vara helt varierande på publik. Absolut, ja, vägg i vägg brukar, han är väldigt så spexig och vi får som överdriver med miner och allting, så här är ju en väldigt bra så här live-låt. Men så, ja. Verkligen. Stor kontrast med texten och er uppsyn, om vi säger så. Fasta på, absolut. Nu, hur ser framtiden ut för er nu då? Jag vet att ni har varit i Dragsvik, så ni har varit åtskilt och jag har sett en bild på en sur kaj som inte blev då civil samtidigt som ni andra. Men efter det här nu då? Ja, till hösten så inleder vi ju studier i Helsingfors, men att allihop för att i Helsingfors. Så det här, vi är lite olika skolor. Så för Kai så ser det nog ut att vi ska nog försöka jobba vidare. Och just så mycket vi hinner helt enkelt. Och mycket med det här internet så har vi, så får man ju sprida sin musik i dagens läge. Så det blir väl mycket sånt. Nu blir det ju så här, nu vill man ju spela live också, men att det blir svårare förstås. Och just den här, ja. Vi får se. Men vi har nog nya låtar på gång och det känns väldigt bra. Att jag tror nog att mitt i allt så har vi tillräckligt många för att göra en ny skiva. Och... Hälften hade hindrat fara. Ni får nog far. Ja. Var någon rysning till båten inte av er? Vad ska vi hitta på? Vi är det här...
Vad ska vi köra? Ska vi köra? Vi måste bjuda på... Kanske vi ska bjuda på en ny. Ja, må hon leva, ja, må hon leva, ja, må hon leva ut i hundrade år. Ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Ja, det var sista låten med Roy Bensson. Flera älskar paranoid. Jag kan ju bara berätta att det är Tango Tas, så spelade vi faktiskt för en finsk publik en gång. Och jag tror nog den tyckte var bra. Den hurra åt oss. Den ropade hurri hurri. Det betyder bra. Nå, vi ska väl dra in till då. Ja, den här har varit med en stund, åtminstone i kassin har varit med. Och det här, det har en fin skatt till det i sig. Det här jo, är ju alltid en fråga som uppstår i det här sker, att varför har Jakob någon? Jag vet inte. Frisyren. Alltså, vet. Lead singer, måste jag. Nej, ska du. Ja, ja. Om den här Justin Bieber ska vara tyst och lätt gitarristen. Jag kommer Pablos frestelse. Följande låt utspelar sig i det soliga Spanien, och det handlar om Göran som har bjudit sin älskade fru Birgit på en lyxig semesterresa till solen. Men vad Göran inte vet är att han har tagit sin fru till det hotell där poolskötaren Pablo har som vana att förföra alla fruarna. Det här är Pablos frestelse. Vid Arlanda flygplats står vårt par, var söder vi nu ska förtälja. De står där nervösa med en väska var och undrar vilken gate de ska välja. Framme i Spanja vill Birgit bli brun och ställer sig genast i solen. Men med skyddsfaktor 50 är Göran immun när den ligger där och stekar vid poolen. Då kommer en renrakad muskulös kar med sixpack och vind i sitt hår. När han ställt sig nära och spänt att han hör, Birgit en komplimang får. Vad den gör i tack om främsta för kunna förlösa kusen. Kusen, kusen! Tid att la grande visa, por favor. Es como la vida se ser. Birgit får blickar hon aldrig för fått. Hon reser sig upp och går med. Fast hon ej ett ynka ord har förstått, suktar hon nu efter mer. Han tar hennes hand och de springer iväg till baren som finns där intill. En eldig flamenco, hon följer hans steg och tiden står alldeles still. Och Göran han märker att stolen är tom, men hon kommer nog säkert tillbaka. Han köper en öl för att fukta sin gom, medan Pablo förför Göran smaka. Axel! Och den gör i dag hon bränner ett stoffor. Hon äter med dag och dag. Kati kassa! Sida så är grande vidat, för favor. Rätt på det vid poolbaren sitter Göranen kvar och tiden har sprungit iväg. Men där har han suttit i snart 4 dagar och ångrat att han var så feg.
Han borde ha sagt att han älskar sin fru och följt efter dem. Och gör han en ledsen, han gråter just nu när han utan Birgit far hem. Och vid havet där vandrar en tomata hår som lägger sig in i där på stranden. Och Pablo är naken och Birgit är bara när det älskar passionerat i sanden. Kom igen! Och vad gjorde Göran när han kom hem? Nej, se, han gav inte upp. Han började pumpa och träna igen och gick med i en spanska grupp. Och senorita kom brände de siva es como la vida. Olé! Tusen tack! Väl, underbar publik. Tack för att ni kom!